Okej, god morgon allihopa. Yes, så idag är det då fredag den 11 december. Klockan är 08:48. Och ja, egentligen så ska jag ju då vara nu i skolan. Men det blev inte så som jag hade tänkt mig. Alltså, i min förra vlogg så avslutade jag ju den med att jag hade riktigt så här kramp i magen. Och jag vet inte varför det blev så. Och nu är det så att varje dag sen det så har jag både morgon och kväll mått illa. Alltså som varje dag. Och det där var, när var det? Typ tisdags? Ja. Så att på onsdag morgon mådde jag illa. Onsdag kväll, torsdag morgon, torsdag kväll och nu fredag morgon. Och det har typ bara blivit värre. Alltså det är så konstigt. För att nu är det som bra. Alltså det försvinner efter en stund. Men alltså när det kommer så är det helt... Alltså det är som varje dag jag vaknar så direkt har jag sjukt i magen. Och ni ser ju att jag har sminkat mig halvt. Alltså jag har gjort basen. Men jag måste sluta sen för jag har så sjukt i magen. Och jag bara, alltså det här kommer inte gå. För egentligen så, eller vi har Lucia idag. Så att jag ska ju fara på det. Men sen när jag höll på att sminka mig, jag bara, jag kommer inte klara av det. För jag kunde inte ens stå rakt utan att det krampade. Och jag var som sådär att jag vet inte hur länge det kommer ta tills det blir bra igen. Jag har vaknat då 7:30 idag. Vi ska vara där 8. Men alltså vid 7:30 så mådde jag som värst. Så jag var som sådär okej. Okay, no. Så att det blev inte något sånt idag. Men ja, alltså det var nu typ det som var det enda jag då ville få på. Det är därför jag har lagat lockarna så att jag skulle liksom ha det idag. Och sen sminka mig till det. Så att nu är det så. Men jag har som 2 andra timmar. Alltså jag har först spel. Sen har jag samhällslära. Och sen har jag matte. Men samhällslära så vet jag vad vi ska göra. Vi ska skriva ett brev. Så att det kan jag göra hemma. Och sen på matte så kan jag ta på distans. Så att på så sätt. Jag behöver inte få till skolan mer. Och jag vet inte liksom vad det beror på. Jag tror alltså att det kan bero på någonting. Med min dygnsrytm. Men jag måste typ idag få till en, alltså till skolhälsovården eller till typ ringa någonstans eller något sånt. För att det här kan ju inte fortsätta. Jag får ju som till skolan igår fast jag mådde skit och krampa sönder i magen. Men jag vet ju att det ska bli bättre om en liten stund. Okej, nu ska jag inte babbla om det här något mer. Men ja, ni förstår läget så att nu just är det ju så bra. Alltså jag kan ju få till skolan nu, men det är just det att jag kan lika gärna ta det hemma och nu när jag ändå är hemma. Och jag har inte ätit någonting ännu för jag har bara luggit i sängen och sådär. Men yes, jag ska då börja få ner och äta frukost. Eller vänta, kanske jag vill sminka mig klart. Jag kollar lite sådana här från PH. Igår hade jag värsta maratonen och kolla, jag vet inte ens hur många avsnitt det var. Men eftersom att nu i onsdag så kom ju finalen ut. Så det var flera som spoilade på sina Instagram stories. Men så jag ville hinna se det innan jag sett för mycket. Så att därför kände jag att igår att nej, nu måste jag se det så att inte jag får se det spoilat först. Det är ju roligare att se det själv. Ja, jag ska nu sminka mig lite bara. Konsekvent för dem, samtidigt som att innan jag gick in i huset så var det det enda jag ville göra. Alltså det var verkligen såhär shit alltså. Okej, så där hörni, nu har jag då ätit frukost och sådär. Men nu så tänkte jag då visa lite grejer. Yes, så det här är då ett samarbete med Anna Luisa, eller Anna Luisa. Så yes, därifrån har jag fått lite smycken. Det är då helt enkelt en smyckesshop på nätet. Jag kan börja med att man får allt i sån här små förpackningar. Vilket är alltså shit nice och ni ser ju materialet. Det är som så här riktigt bra så att ifall man ska som köpa det som present så är det hur nice som helst att få sån här. Så yes, jag kan börja med de här örhängena. Ja, ni ser här att det här är då en kärna. Och sen på andra sidan så är det en sån här måne. Och alltså jag trodde verkligen inte att jag som så här skulle tycka om. Alltså små. Men jag ville testa. För att
jag har bara använt stora. Så jag har trott att jag inte kommer gilla sådana smått. Men alltså gud, jag älskar det på riktigt. Ni har säkert sitter på vloggar. Jag har inte sagt att jag har varit därifrån. Men alltså jag har haft dem här nästan varje dag nu. Alltså det är som så skönt också, för det tar som inte i någonstans. Och alltså jag vet inte, jag typ gillar det när det är smått nu. Alltså skitkonstigt hur det har ändrat. Så det kom då i den här förpackningen. Yes. Sen har jag även två stycken ringar. Och alltså jag har haft problem med att, alltså som i stan så finns det ingenstans jag kan köpa ringar. För att allt är för stort för mig. Men ja, jag tänkte att jag chansar då på att ta den minsta storleken. För att jag har extremt små fingrar. Och det passar perfekt. Typ här är den för liten. Och nej, jag kommer inte få den. Så jag har det här i storlek typ 14 tror jag. Ja, så att nästa gång så tänker jag att jag tar typ 15 och 16. Och sådär så att det ryms på det andra. Så den första ringen ser då ut så här. Det är ett sån här flätat mönster. Och sen andra så ser det ut så här. Alltså den är bara helt vanlig guldfärgad. Jag menar alltså, hur nice är inte det här? Jag menar alltså verkligen skitfina. Så yes, de här har jag då använt väldigt mycket. Och det är så skönt att inte de faller av. För alla så här andra ringar faller alltid av då de är så stora. Och sen till sist så har jag ett halsband. Så det ser då ut så här. Och sen på den här andra sidan så står det Anna Luisa. Den här har jag faktiskt inte använt det. Och just det, jag har inget halsband på nu just. Så att vi kan testa det. Okej, så där. Så här ser det då ut på. Nej men alltså det här var ju på riktigt shit nice. Alltså den här passar ju perfekt i den här tröjan. Men alltså wow. Så yes, ni ser ju hur långt det då går. Nej men alltså wow. Verkligen hur nice som helst. Okej, så där hörni, nu är jag här from the future. Ja, det har då blivit ändrade planer i rabatt och allt sånt där som jag ska ge er. Istället nu så det finns ingen speciell rabattkod utan de har nu just ett julerbjudande. Om ni köper ett smycke så får ni det andra på 40% rabatt. Så det är bara att trycka på länken i beskrivningen så kommer ni direkt till hemsidan. Så får ni bara shoppa någonting ifall ni är intresserade. Men yes, så det var då allt. Jag ska bara lägga på mig de här. Men alltså det ser ju som så upppiffat ut när man har ringar. Men alltså det här var verkligen shit nice. Så yes, det var då helt enkelt det. Okej, men yes hörni, nu är då klockan 09:36. Jag har då just ätit. Så om 10 minuter så börjar ju egentligen min samhällslärarlektion. Så jag tänker att jag ska ta fram datorn nu och skriva det där brevet på samhällslära. Där vi ska skriva till en statsminister. Ja, eller vad det är. Jag ska skriva till en statsminister i Myanmar. Ja, jag tror hon är statsminister. Jag vet inte. Men ja, så om jag ska skriva om mänskliga rättigheter. Och att hon har varit tidigare en människoaktivist. Och varit i husarrest heter det. Och sådär. Och så har hon fått Nobels fredspris. Och sen när hon kommer till makten. Så liksom blir hon en ännu strängare ledare. Så det är helt sjukt. Men det hette Amnesty brevskrivningar. Så först så skrev vi ju ett kort till någon person av de fyra valda. Och sen så nu så ska vi skriva till regeringarna. Så att vi ska försöka få en ändring. Alltså många gånger av de brevskrivningarna så har det faktiskt hjälpt. Så det är ändå helt sjukt. Så att jag ska verkligen sätta min tid på att försöka få det så bra som möjligt. Okej, så där nu är jag då klar. Det blev ändå en bit. Men yes, nu är klockan faktiskt bara 10. Eller 10:06. Så
Yes, men jag känner mig klar. Alltså, jag vet inte om jag är för hård här nu. Eller så som, för det är som en hög makt. Alltså jag är typ rädd att hon ska komma hit och typ tagit mig för att hon blir sur. Jag ska typ inte bli förvånad ifall det kommer att typ kidnappa mig härifrån. Men... alltså läraren kommer ju läsa igenom allt. Så i så fall får jag bara ändra det. Men nu tänker jag att jag ska kanske redigera lite. För att Jonas ska antagligen hit idag. Men jag vet inte att ifall han ska komma hit eller inte. För han har haft feber. Så han får ju testa sig för corona då. För att vara säker. Men han fick igår att det var negativt. Så det var skitbra. Han fick liksom bara på lite mer än ett dygn. Ett och ett halvt dygn. Så det var ju skitnice. Så att hoppeligen så kommer han hit idag någon gång. Men ja, jag ska filma ett samarbete med NAKD. Och jag vet det som har hänt på Instagram till exempel. Där jag sitter. Sådana anställda har kommit fram med vissa saker och sådär. Men jag tänker inte ha något uttalande om det. Och sen dessutom så det här var redan bestämt innan. Jag har sittat. Vissa tänker ju helt gå ifrån NAKD. Men sen är det andra som kommer fortsätta. För jag har hört andra saker. Och jag har som inte alls hört alla delar. Så att jag kan inte säga något. Jag kan inte se typ Aftonbladets artikel. Det var nog att NAKDs vd har skrivit någonting där. Men jag har ingen aning. Så att jag vet faktiskt inte om det där. Men det är såklart hemskt. Alltså, jag fattar det är ett stort bolag. Men det är fortfarande, man kan inte ta det över sina anställda. Så viktigt är det inte att vara bäst och störst och shit. Att alla anställda måste må skit över det. Så det är helt hemskt. Vissa har ju fått utslag, stressutslag och... nej, alltså det där, jag vet inte. Egentligen ska jag nog inte ha någon talan om det för jag vet absolut ingenting. Jag har bara läst de här på Instagram. Så att det är nu bara att vänta och se. Så att efter det här samarbetet kanske jag väntar nog en liten stund och ser hur läget blir. Men jag vill bara säga att det kommer jag göra ändå. Men yes, så att... jag har ganska många videor som ska upp nu. Så att därför så måste jag hinna få en video att redigera. Och jag tänker att jag kan göra det nu. Det är liksom en timme tills nästa lektion börjar. Så att jag ska försöka nu riktigt snabbt. Ja, alltså man måste vara produktiv här nu. Men det är det som sker. Så måste jag äta något tillfälle också. Gud. Okej, men nu redigera. Okej, hörni. Nu är klockan 11.07. Och jag har kommit typ halvvägs i vloggen. Så det känns ändå bra. Jag trodde den skulle ändå... eller alltså, vloggen är ju sådär. Alltså, inte riktigt den bästa jag har gjort. Men vi kan säga så att jag tycker... eller jag trodde att den skulle vara ännu mer shit. Men ja, nu då om typ 2 minuter så börjar min mattelektion. Så att jag ska helt enkelt få in på Zoom nu. Så... nu kör vi matte i, hur länge blir det nu då? 30 minuter bara först och sen är det mat i 35 minuter. Nej, 40 minuter. 35 minuter, jo. Men jag tror att jag äter först efter lektionen. Jag kanske går ner och tar någonting snabbt, men alltså jag kommer nog inte äta någon mat nu. Jag vet inte heller vad jag ska äta. Sidan 45. Vilke? Vad fan? Okej, så där, nu börjar timmen här nu igen. Och alltså jag måste bara visa. Alltså se hur nice. Alltså det här kan vara det bästa som finns. Österbottnisk sallad. Och se vilken sjödis. Hej! Okej, hello, hello. Hello. Alltså gud, det här är alltid så dåligt ljus. Men skitsamma nu. Nu har jag då redigerat klart. Och så har jag ätit riktig mat nu. Klockan är 14.34 och yes, jag ska få nu då till Sundom och hämta paketet. Eftersom att ja, jag är då helt klar, jag har lagat thumbnail och allting så att den är nu uppladdad på YouTube. Men jag ska få iväg nu så ska jag bara filma det.
Och sen så ska jag faktiskt typ fara mot Jakobstad. Egentligen var det meningen att Jonas skulle få hit. Men han skulle typ sälja någonting på lördag. Så det skete ju sig. Så att pappa hade inte, eller vi hade inte laddat bilen då till det. Men ja, så pappa har den på laddning nu. Men hoppeligen får den lite ladd i sig i alla fall. Den borde ha haft 50% för typ en timme sen. Sen så finns det ju Oravice att jag kan snabbladda. Så det borde nog gå bra nu. Det kommer ju ändå ta en stund innan jag far iväg. Men det är skönt, nu behöver jag i alla fall inte städa rummet. Och det kommer bli kaos ändå. Men ja, så att jag ska nu bara helt enkelt far efter det. Och så tycker jag att vi syns sen när jag kommer hem. Okej, nu är jag tillbaka. Man kanske ser det när jag har rött. Men yes, här har vi paketet. Det har redan börjat gå lite sönder. Men yes, nu så ska jag bättra på sminket picko lite. Och så ska jag filma. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Okej, hörni, nu har jag då spelat in och jag säger bara this shit is gonna be good. Men yes, så att nu just är klockan så mycket som 16:51. What the fuck, okej. Men yes, jag ska bara packa ihop nu och sen så ska jag nog bryffa iväg. För jag har inget att göra nu mer. Jag har liksom lagat videos färdigt. Okej, hörni, nu så ska jag faktiskt bryffa. Men alltså se, det här passar ändå ganska bra till liksom mitt hår. Det trodde jag inte. Men yes, jag ska helt enkelt bry far iväg mot Jakobstad. Och ja, jag tror att jag filmar ganska mycket idag. Ja, jag tänker att jag ska bry avsluta. Eftersom att det kommer nog inte hända något mycket. Alltså nu tar jag helg, så att säga. Så att det är skönt. Jag har ändå fått saker gjort idag. Kanske det inte verkar så, men jag har gjort det. Så yes. Men jag hoppas att ni har gillat att få följa med idag. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hej då!